Jag vill avslutningsvis säga det att jag har jobbat i cirka 20 år i den här branschen. Och jag har mött extremt många poliser. Jag har mött poliser ute i yttre tjänst, ute på gatan. Jag har mött utredare, jag har mött spanare. Och jag har mött dem i polisförhör. Jag har mött dem i domstol som målsägande och som vittnen. 99% av alla poliser sköter sig utmärkt. De håller sig inom lagens gränser. De går inte längre än vad lagen faktiskt medger att de får göra. De är superkorrekta och agerar när de får agera. Ja, det här var i vart fall en reaktionsvideo